här. Okej. Det där är min. Ja. Hej! Vi ska äta vaniljsocker. Nam. Och så har vi lite vatten. Bredvid. Mitt misslyckade kakor. Smakar bajs. Här är mitt glas. Där då? 1, 2, 3. Här är det. Okej, äcklig eftersmak. Nej. Jo. En god grej. Varsågod. Tack. Den hjälper mot äcklig smaken. Hejdå. Hej då, det kommer mer videos imorgon.